Okej, nu är det fortfarande tisdag 16 juli 2019 och det här är Guangzhou. Deras paradgata, eller vad kan man säga, det är helt jävla otroligt. Jag har inte sett dess motstycke. Jag menar, det är Shanghai-stilen liksom. Det är helt smockat med såna här höga byggnader och fina parker liksom. Kollar vi CTF. Vad är den? Sjunde högst i världen. Canton Tower, 600 meter högt. Där uppe var jag åkt höjdskräcken och de här bollarna idag. Glashiss, stod på glasgolv. Här har vi International Finance Center. Vilken upplysning, det är nog det snyggaste jag har sett. Jag menar, det är ju ultra lyxigt, ultra snyggt. Alla är färdigställda de senaste 10 åren är det väl. Det är lyxigt, alltså maxat. Fy fan, tänk att gå ut på såna här kvällar, alltså det är ju vilken guldkant alltså. Helt jävla makalöst, det är så snyggt. Så nej, det är bara att suga in det, kolla på det här alltså, det är helt. Helt otroligt, det har man alltså tre av, ja, topp 20 är väl alla skulle jag gissa på i världen. Och så bara har man det här när man snurrar omkring. Det är så jävla coolt.